And whistles of and gentle drinks like all the drinks like us. Mm. Får man smaka av degen? Mm. Kan inte också smaka? Okej. Men sluta. Men är det redan slut? Man måste ut i tid. Jag vill ju också smaka. Äntligen kan man ta lite kaka. Gott. Ut det där.